Varför kommer du just bättre till oss mot det kanske blev lite airrape, sorry för det i så fall, men tjena tjena. Damrörar, vi är tillbaka med någonting vi gjorde för flera år sedan. Jag minns inte senaste var, det kanske var 2 år sedan, 2,5 år sedan, 3 år sedan, jag vet inte. Det här ska bli jäkligt kul, fett intressant. Idag ska vi kolla på era videoklipp, ni som följer mig, ni som har skrivit till mig. Kolla på min YouTube-kanal, kolla in mina videoklipp. Så det är ni som har skrivit till mig att jag ska kolla på eran YouTube-kanal och era videos helt enkelt. Och ja, det är väl inte så mycket mer än det. Och jag vill bara säga det här, vi startar redan. Vill ni att jag ska göra en del 2 på det här, eller del 2, det blir typ en del 7. Jag har gjort massa såna videos innan. Lämna like på videon nu och prenumerera på kanalen om du är ny. Kan vi nå mycket subs har vi nu? Om vi skulle kunna nå 1000 prenumeranter på min YouTube-kanal innan sommaren så vore det grymt. Ja, som ni ser, vi är, vad blir det? Matta här nu, vi är 19 prenumeranter ifrån 1000 prenumeranter. Så det vore jäkligt nice som alla bara trycker på prenumerera-knappen. Om ni inte redan har gjort det. Eller om ni bara, du vet, såhär, gör nya konton och subbar. Nej, jag skojar bara, det där får man absolut inte säga här. Då blir man fan bannad från YouTube faktiskt. Och så får ni gärna skriva i kommentarsfältet down below här, om ni vill att jag ska kolla in just din kanal. Alltså snälla, kan ni skriva att jag ska kolla in på er kanal om ni har videos på kanalen. För det är så här, vissa bara, kolla in i kanalsappen, jag är fett under videos. Jag går in där och jag ser inte en enda video på din YouTube-kanal. Hur tänkte du där? Jag fattar inte vad det är jag ska glo på då. Men okej, vi går in på YouTube här. Vi söker på Sampevet och tittar på era videos. Okej, så här har vi lite videos när jag har kollat på era videos. Okej, det är mycket grejer. Och jäklar, det är liksom 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 sådana här videos jag gjort. Okej, det här är sjukt. Jag tror inte jag har gjort så mycket, men tydligen har jag gjort det. Okej, så vi trycker typ den senaste. Vilka, okej, 3 år sedan börjar mina grejer. Det är väldigt länge sedan. Reagera på era videos. Här har vi Jeff K. Kul att uppdatera ofta nu för tiden. Saknar bara gymvloggarna, det kommer brorsan. Så det här är liksom kommentarer från, alltså det är nästan 2 år sedan, 1,5 år sedan. Augusti 2018. Så okej, all right. Så då kollar vi här. Okej, här har vi en vecka sedan. Checka vår kanal så är du lägge. Okej, jag vill bli lägge så jag måste kolla in kanalen. Jag kan ju säga här nu att det är en sjuk jävla thumbnail du har där alltså. Det är riktigt galen. Det är nästan så att min video kommer bli gulmarkerad på grund av din banner. Jag har kanal, jag gör video. Hej då, Joel! Okej, okay, Joel, vi går in och kollar på din YouTube-kanal så kollar vi vad du har att erbjuda helt enkelt. Kanal. Drop it. Åh jävlar. Hej! Haha, så tog. 4 packs. Okej, okay, no joke nu. Jag blev fett förvånad. Och jag hörde min voice crack. Nej, okej. Okay, no. Det här var legit en bra kanal trailer. Det var fett bra kanal trailer. Jag blev, alltså majoriteten av de som kommenterar de här videorna som vill kolla in deras YouTube-kanaler, så är det bara liksom, det är så här riktigt så här latch content. Men det här var ju alltså seriöst bra. No joke. Alltså jag kommer lägga en subscribe. Alltså det här var typ nice. Ah, du gör ju videos på riktigt. Alltså här, 6 dagar sen, 2 veckor sen, Årevloggen. Fan, det var ju 2 veckor sedan, det var typ då jag var där. Här har du kört en musikvideo liksom. Ska vi kolla på den musikvideon? Ni klarade 35 likes, här har ni den. Vi kör bil, en låt, musik gjord på under 10 timmar. Okej, okay, den är gjord på under 10 timmar. All right, vi kollar på den här, det kan bli nice. Christian Boys 60! Ja, yeah. Ah, yeah. Jag är i huset, han är här. Jag är där. Jag är kingen. Vi kör bil, dagligen. Vi kör bil, lagligen. Vi kör bil, bokstavligen. Vi kör bil, vem är jag? Jag är ju legend. Ge mig i Volkswagen, men du rullar runt i traktor. Jag får ont i magen, men det för jag är lakto. Sex före giftermål, sakta i backo. Se upp i backen, annars 4 hål i nacko. Lägger in racingflexen, men jag åker bakåt. Jag kan inte rappa, men jag gör en rapplåt. Bullen är i ugnen. Vill du ha bakplåt? Kommer du till mig, men med vilket uppsåt? Tjej, fast han slut, det är dags att skaffa brud nu. Tjej, Amy Diamond, vill du bli min fru? Amy Diamond! När jag såg det första gången jag fick spader. Vill du ha barn? Jag är fader. Vill inte ha någon annan än du som är tjej. Vill ju vara med dig, det är det som är grejen. Finns en massa med tjej, men det är dig som jag väljer. Rör dig på väg med dig som jag väljer. Amy Diamond, jag älskar dig. Tjej, fast han slut nu. Vi kör bil dagligen. Vi kör bil dagligen.
Hej, jag heter Axel, jag spelar ju musik. Rulla in på nästa fik, jag bjuder, jag är rik. Vet du vem jag är? Jag är John Mayer. Men vad är det du säger? Asså! Joel Josefsson tog en låt, okej. Ja, vi ska CB61 vara med. Vi kör. Det är roadtrip och jag sitter alltid längst fram. När jag rappar ni hör aldrig något stamm. Mina bars är prinskål, de måste smörja kräm. Shoutout mina boys, hashtag fakes fam. När jag räknar säger 5-4 fakes. När jag rappar lägger låtens bästa vers. Tjej fastar när jag slut och blivit vegan. Men innan giftermål blir det inte några barn. Vad var det jag kollade på precis? Vad var det jag såg precis? Okej, de gjorde det under 10 timmar då. Det är ändå, alltså jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Ni får kommentera i kommentarsfältet vad ni tyckte om det där. Eller så får ni gå in på hans kanal och kolla. Men du kan få en tumme upp av mig, alltså. Du får fan en tumme upp av mig. Alltså det var nice på något sätt ändå. Min mamma sa att du måste kolla min kanal. Bäst att du lyssnar på henne. Hon kan bli farlig om man inte gör som hon säger. Okej, det låter lite läskigt om jag ska vara helt ärlig. Men ja, vi kör. Filmat endast med iPhone. Övriga intressen, substans, vad är det här? Viktor Sner i studion, där måste vi se. In here is the studio. Är det sketch eller? Ska jag kolla efter ni här inne eller har du där inne? Jag har en här. Okej, men prova den annars får jag kolla här. Just nu håller vi på att fixa den micken där inne så att han hör sig själv. För jag har fixat denna nu så nu har vi kommunikation mellan kontrollrummet och inne i studion. Vi måste bara höra honom för det är han som ska rappa som är där inne liksom. För vi hittar fan ingen mix som funkar. Vad är det här? Vad händer? Nu har vi en mix som fungerar. Vi sätter lite på musik som ni hör. Det fungerar också. Vi hör allting alltid. Gör det en gång. Nej! Jag vet inte vad jag ska säga, jag hoppas att det morsa inte blir på mig nu. What the fuck var det där? Gott och blandat, kolla in min kanal. Ja, absolut, det låter skitbra. Nu är vi inne på en sån här kanal som har lite bara random videos. Och det här kan vara jäkligt kul. Det gör med sig mycket content i såna här vloggar, eller såna här videos. Det är så här, man vet inte vad det är, alltså det kan vara vad som helst där. Åh jäklar, det var ju massa videos. Stuntman, parkour, blanda Coca-Cola med Mentos. Okej, vad ska man se på? Ni vet att vi är stuntmän, så nu ska vi göra stunttrick. Oj, jäklar, stunttrick. Där inne han är pu för fan. Sladdedoktor. Vad ska jag göra nu? Ja, det här är stuntman alltså. Det här är jäklar, vad Nils tur. Och han lägger en Nalle Puh där. Nej, ska han hoppa på Nalle Puh? Det kan inte göra. Nej. Det där är inte okej gjort. Det där är inte okej gjort. Nej, han trycker ner. Alltså, stackars Puh alltså. Ha, gud. Oj, okej. Let's go. Okej, nu hoppar han dit. Och nu hoppar han till kudden. Dit. Och nu hoppar han dit. Och sen slänga sig i soffan. Jag fick med det där sista också. Ja. Alltså. Kolla in min kanal. Varning. Cringe. Okej. Vad i helvete. Storytime. Jag dödade en kille en gång. Instagram. Läser upp konstiga kommentarer. Coca-Cola challenge. Instagram roulette. Okej. Det är. Okej. Nej men det här blir nog kul. Eller alltså. Intressant. Vad är det här? Han har 1600 views på den här videon. Jag vill också höra vad det är för någonting. Det har kommit en sekund in i videon. Vi ser här och nu att han kör bandicam.com. Vi ser lite duckface där också. Ja, okej. 13 likes, 68 dislikes. Jag vet inte om jag ens behöver kolla på videon för att veta att... jag kan ju läsa beskrivningen också. Hahaha. Kul om ni gick på det. Jag dödade honom ej. Det var en påhittad storytime. Filip Winter har också gjort den. Idag så... Tänkte berätta en sak som jag inte är så stolt över faktiskt. Alltså jag är inte så stolt över grejen liksom. Varför ska man vara stolt? Jag och mina vänner, vi gick ut. Det var Robin och Gustav. De började bråka. De hade någon tjej på gång. Mm-hmm. Och de slog varandra. Robin. Gustav slog på Robert. Robert eller Robin. Jag kommer inte ihåg.
Och slog de varandra blodiga. Jag ville få bort honom, men det gick inte. Jag stod bara kvar där. Stel. Ja. Som en fucking pel. Oj. De slog varandra, de brottades. Gustav stod över honom. De slog varandra blodiga. Sen drog jag bort Gustav från Robert. Jag drog bort honom. Sen dödade jag Gustav, fan, vad en jävla hora. Oj! Oj, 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 oj. Hur gammal är du, lille pojk? Jag vet inte ens vad jag ska säga, så helt ärligt. Läser du upp konstiga kommentarer? Okej, okay, här har han faktiskt 0 dislikes och 6 likes. Det här kan vara... Okej, okay, vi kollar på det här. Tjena bakom, ni vill öppna kanalen idag så... Jag ger att han väntar 10 sekunder innan han drar introt. Han sitter helt tyst och kollar in i sin lur med fucking bandicamp.com. Vi har Blackboards, vi har lite zurrig... Background music liksom. Okej, nu hejtar jag lite för mycket där, förlåt. Men det var kritik, säger vi, feedback. Tänkte jag, men liksom bara kolla igenom mina kommentarer. Här har jag skrivit ner en massa. Ja. Fokus. Yes. Fokus. Ja. Där har jag skrivit ner. Låg batteri såg det, men okej. Laddar din telefon. Okej, då börjar vi med den första. Jag skriver ner de här från datorn. Här har jag fått en konstig kommentar. Sensor, det brukar stå när man filmar in snoppar och sånt. Jaha, ja. Okej, tror inte jag visste det. Snygga black screens och band, det kan stämpeln också rätt nice. Ah! Blev röstad till det. Ah, nice. Tack till... Varsågod. Jag kommer ihåg vad han hette. Samerättan. Hashtag King i Norden är fett störig. Tack. Okej, vad var det? Någon som stör mig. Åh jävlar, någon kom in i rummet och fick panik. Bajs extra. Jag går ifrån alltså. Arvid Boy med en skum jävla profilbild. Du kan ju kolla in mina kanal. Den är fan bra. Okej, Arvid, nu kikar vi in din kanal då. Alright, här har vi en kanal med liksom 352 prenumeranter. Det är ganska mycket liksom vloggar och grejer. Bli sponsrad av Nocco. Bråk i skolan med lärarna. Det här är liksom verkligen så här, du vet. Den här snubben ändå gjort lite så här, du vet. Ja, försökt verkligen, man säger så. Örebro, vlogg, träffa massor utav ... på vlogg. Nu börjar vi challenge weekar i skolan och vi går in för att vinna. Vilken jävla vinkel. Just det, så här man ska vlogga. Du jävla ska ju vinna den jävla challengen. Ja, så kör du alla andra klasser. Ja. RL18, nu kör vi. Snyggt, Arvid, självförtroende. Softa. Nej, jag vill. Nej, men det är Arvid. Det är flygbana, din paja. En flygbana? Det går inte att filma. Oh my god. Ja, det här är så här. Vänta. Gör grabben det där utan att få ett på Jesus. Fett typ så här underhållande, helt ärligt. Alltså det är typ nice kanal. Arvid, du får en subba med Arvid. Det här är typ nice content, no joke. Men helt ärligt, jag blev typ förvånad. Alltså what the fuck, det är typ nice videos den här gången. Det här är, ja, nice. Här har vi hittat en riktig konung. King Otto, ortens kaos, parentes, varning för skratt. Och sen är det sån här varningsgrejer. Okej, han skrev att jag skulle kolla in hans kanal. Om vi når en like kommer det en ny video imorgon, skrev han. Han har 3 likes. Jag vet inte, har han lagt till en ny video? Vi ska kolla. Nej, det här är den senaste videon. Fan, Otto, du kan inte ljuga. Okej, så det här ska tydligen vara en sketch, tror jag. Jag vet inte, vi kollar och ser vad Otto har att erbjuda. Let's go! Tack! I den videon så gör vi en sketch. Jag tänker inte berätta riktigt än vad det blir. Gör inte det, Otto, gör inte det. Ni får se vad det blir. Ja, det ska jag göra. Och jag kan säga, det tog lång tid. Let's go! Oj. Hey, mannen, vad lyssnar du på skit? Vem är det lamm? Åh, nej. Nice beat. Jag vet, mannen. Nice beat? Ja. Eller så jag var liten. Jag blev bli en queen. Oh, vänta! Grisen! Snälla, tråd mig inte! Ja, men sluta vara så tråkig! Alltså, har du sluta? Så han tar den
jag varit liten har jag blivit gillad. Oh, nej. I'm out. Åh, jag är king Otto, alltså du lever fan upp till ditt namn, alltså ska inte ljuga. Snälla, släpp en del två, alltså jag, ja. Och någonstans där kommer vi avrunda den här videon. Det var ändå jäkligt kul att kolla på era videos, alltså utan att överdriva. Och ni får jättegärna skriva i kommentarsfältet om jag ska kolla in din video, din kanal. Och skriv om du har videos på din kanal, för jag, alltså, nej, alltså jag tror, legit nu, 95% av kommentarerna på såna här videos jag har fått, kolla in min YouTube-kanal, jag har fett bra content. Så gå in där, så är kanalen helt tom. Man tänker bara, okej, what the fuck, dubbel upp typ. Följ med på Instagram, heter jag SampeV2. Och vad mer ska jag säga? Skål och gott nytt år. Plink, long, ding, dong.